Du kommer ihåg det eller? Nej, jag tänkte att du kanske skrev en lapp om det. Så att du skulle komma ihåg lappen som låg på nattutbordet. Så att du skulle komma ihåg knutet. Jo, där kom det vara ganska smart då. Ja. Jo, för fan. Är det en jävla plågande varg? Hur är det med dig? Nu måste vi till spanskan. Vad är det för jävla